heter Lisa Östrup och jag är 14 år gammal och jag spelar i LHC och jag bor i Linköping. Jag är forward eller center ibland och jag går på Arenaskolan hockeyprofil. Så jag har rätt mycket träningar så jag gör inte jättemycket utanför hockeyn. Jag har inte jättemycket framtidsplaner men jag vill gå hockeygymnasium. Och min favoritmat är sushi. Och något du kanske inte visste om mig är att jag kan prata typ flytande engelska. Min mamma är från Irland.